En teknisk och fartfylld idrott. Vi pratar om text. Tennis. Spelare på tennisbanan. Tennis är för dig med rörelsenedsättning eller intellektuell funktionsnedsättning. Det finns både stående och rullstolstennis. Sitter i rullstolen, slår iväg bollen. Text, regler. I tennis turas spelarna om att slå bollen över ett nät på banan. Om motspelaren inte lyckas slå bollen över nätet får du poäng. Den som spelar bäst av tre set vinner matchen. Nice. High five med racketerna. Bollen får endast studsa i banan en gång. Förutom i rullstolstennis då bollen får studsa två gånger. Utrustning. För att spela behöver du en tennisracket och en tennisboll. I rullstolstennis kan du provspela i din vanliga rullstol. Men om du satsar vidare behövs en anpassad rullstol för att göra det snabbt. Alla i rullstol höjer sitt racket. En film från Parami av Parasport Sverige.